Pargas accepterar inte chockhöjning av akut slamtömning under veckosluten, skriver Åbo underrättelser. Jaha, vad får Pargas göra nu då? De får sitta i skiten. Vad det skämt? jag håller med. Jag minns också att punchen ska vara lite roligare. Jag får ta och kolla anus. Du menar manus? Nej, lustigt nog i det här fallet menar jag anus.